Då tar vi oss an den kontrollteori som brukar kallas för neutralisationstekniker. Och det är också en 1900-talsteori formulerad av Matzah och Sykes. Och den handlar egentligen om att människor på olika sätt kan lära sig tekniker för att neutralisera sina skuldkänslor inför att man ska begå ett brott. Och då är det här en kontrollteori, för den handlar ju då om att om samhället kan motverka att människor utvecklar olika former av sådana här neutraliserande tekniker, ja då motverkar vi också risken för brott, eller minskar vi risken för brott i alla fall. Så även om jag kommer lägga upp det här som att det handlar om olika tekniker för att motivera att man ska begå brott, så är det en kontrollteori, för den då handlar om att om vi då kan vända på det här och kontrollera de här känslorna, då motverkar vi brottslighet. Och det är det som är grejen med de här kontrollteorierna, att skapa olika former av incitament hos människan själv, eller ja, precis, drivkrafter om att inte begå brott. Ja, Matzah och Sykes, de pratar i alla fall om fem olika så kallade då neutralisationstekniker. En av dem är förnekande av ansvar. Och den neutralisationstekniken går då ut på att man förklarar sitt agerande genom att man hänvisar till omständigheter som jag kan inte påverka. Hängde med de andra i gänget. Det var inte jag som var drivande. Om jag hade fått bestämma så hade vi inte. Jag var påverkad av droger. Jag var full. Jag var vad det nu än kan vara. Det vill säga, det är inte mitt fel att det blev som det blev. Eller att jag, så här, de här kontrollteori eller neutralisationsteknikerna handlar om att du på förhand liksom kan. Ja, men nu ska vi göra det här, men egentligen är det inte mitt ansvar. Det är ju faktiskt hans ansvar, för det är han som är mest drivande. Okej, så jag är med och gör det här ändå, och då slipper jag det dåliga samvetet. Då har jag förnekat mitt eget ansvar, och då är det lättare för mig att begå brott. Som kontrollteori handlar det här då om att motverka den här känslan, om att på något sätt utveckla delar hos oss där vi faktiskt tar ansvar för vårt eget agerande. Då blir det en kontrollteori på så sätt att då kontrolleras vi att avstå från brottslighet på olika sätt. Förnekande av skada är en annan sån här neutralisationsteknik. Oj, nu gick jag åt fel håll. Ja, visserligen så är det så att jag gör det här, och det orsakar på något sätt ett brott, eller det blir ett brott. Men det är ingen som lider av att jag har gjort det här, eller att jag gör det här. För att om jag tar den här bilen så kommer den som äger bilen ändå få en ny bil, för att den har ju en försäkring. Om jag slår sönder den här busskuren så gör det väl ingenting, för att bussbolaget har säkert en försäkring som ser till att det kommer en ny busskur här. Och så vidare och så vidare. Då har jag på något sätt erkänt att jag har en skuld i mitt agerande. Jag har inte skyllt ifrån mig som jag gjorde på den förra här. Men jag förnekar att någon egentligen har blivit lidande. Den tredje så kallade neutralisationstekniken kallas förnekande av offer. Och då erkänner man både gärning och skuld. Men man menar att offret är inget offer, utan offret är i själva verket, kanske man ser det som förövaren. Det är offrets eget fel att det har blivit som det har blivit. Om den inte hade gjort så hade jag inte behövt göra så här. Om den inte hade varit tillsammans med min fru, så hade jag inte behövt slå den på käften. Det vill säga, det är inte mitt fel att jag slår honom på käften, för han har ju varit med min fru. Ja, det är ett sätt att liksom på något sätt förneka att den andra personen som jag slår på käften faktiskt är ett offer för mitt våld.
Man skulle kunna tänka sig en annan situation med ekonomisk brottslighet. Jag stjäl från, ja, vi tar den klassiska Robin Hood. Att ta från de rika och ge åt de fattiga. Ja, ni vet ju alla hur den storyn målar upp någon form av makten som suger ut den fattiga stackars människan. Och det är inte mer än rätt att man tar tillbaks det som egentligen tillhör folket. Så. Precis som i sagans värld så kan man ju tänka att det finns sådana incitament även i samhället i stort. Om du inte gillar att betala skatt till exempel, och så tycker du att staten har tagit ifrån dig massa pengar genom att du har betalt skatt, så det är inte mer än rätt att du fuskar lite med den där skatten sen. Offret, i det här fallet staten, förtjänar ju det här för att staten har ju berövat dig den här rikedomen först. Eller om vi tar, du rånar en bank, för du råkar tycka att banker, de är kapitalistsvin som bara skor sig på oss vanliga medborgare. Visst, du erkänner att gärningen och skulden, det var du som gjorde det här, men banken är inget offer, menar du, för banken är i själva verket skyldiga det här själva genom sitt eget beteende. Då har man förnekat att det finns ett offer. Vi fortsätter. Fördömande av de som fördömer. Ja, det är en annan sån här teknik som man på något sätt kan bortförklara sitt agerande med. Jag gör visserligen det här nu, men det är någon annans fel. Det liknar väldigt mycket det vi har pratat om tidigare här. Samhället går in och fördömer mig för att jag gör någonting. Alltså, någonstans så är det här ju för att det handlar om saker som vi motiverar oss inför att vi ska begå ett brott. Så handlar det här om att någonstans så har vi en känsla av att samhället och samhällets olika aktörer kommer liksom fördöma oss för det här. Och vi känner redan från början att vi är fördömda för att vi begår det här brottet. Men om jag då kan liksom på något sätt fördöma de som fördömer mig. Det är polisens fel att jag gör så här, för poliserna är ju svin och sysslar med övervåld och så vidare. Mm. Då har jag liksom fördömt de som sen kommer fördöma mig. Och då blir det lättare för mig att genomföra det här. Lite liknande egentligen som vi pratade om här innan. Om du inte har något god, positivt, om vi tar nu kopplingen till sociala bandteorin här med det här med goda sociala band till normsamhället på något sätt. Om du inte har det, om du tycker att samhället är skit, för samhället tar inte hand om dig, då kan du fördöma samhället. Och då känns det lättare att göra någonting som du vet kommer fördömas av samhället. Ja, lite flummigt kanske. Och den femte och sista neutralisationstekniken kallar vi för lojalitet. Och då är det så här att ja, du erkänner gärningen, du erkänner skuld och du egentligen så erkänner du väl också att det finns ett offer kanske. Men du är så lojal mot någon annan som betyder mer för dig, som gör att du motiverar ditt agerande med den människan behövde skydd, den människan behövde hämnas någon annan och så vidare och så vidare. Då har du visat lojalitet, och lojaliteten kan då vara en sån här stark drivkraft bakom brottslighet. Det här pratar man ofta om inom till exempel den organiserade brottsligheten, framförallt inom gängkriminaliteten. Kanske inte de mer löst sammansatta grupperingarna som också är en viktig del i den organiserade brottsligheten, men den typen av organiserad brottslighet som sker inom organiserade gäng där man har en väldigt tydlig relation till varandra. Där kan det ofta då uppstå sådana här lojalitetsband av olika slag. Yes, det var fem neutralisationstekniker. Hur ska man då motverka brottslighet? För det här handlar ju på något sätt om att motverka att människor utvecklar de här neutraliserande teknikerna. För att om man inte utvecklar de här
neutralisationsteknikerna, då kommer vi ha liksom ett gnagande dåligt samvete i oss som gör att vi avhåller oss från att begå brott för att vi vet att det är fel. Vi vet att det finns ett offer på andra sidan. Vi vet att jag kommer bli fördömd för det här. Vi och så vidare. Ja, det kan ju låta enkelt. Nu skrev jag bara så. Det var ju lätt av mig att skriva så. Det svåra är att komma på hur. Men jag tänker att väldigt mycket, om jag nu tänker spekulera lite fritt här, handlar ju om det där egentligen som vi pratar om med teorin om sociala band också. Olika former av inkluderande åtgärder som gör att människor känner en delaktighet och en övertygelse på något sätt om att samhället, normsamhället, bör vi liksom sköta oss gentemot. För då försvinner mycket av det här fördöma av de som fördömer och förnekande av ansvar, alla de här sakerna. För att om du köper på något sätt att samhället är gott och samhället behandlar dig väl så länge du behandlar samhället väl, då kanske du inte utvecklar den här typen av. Du behöver inte utveckla en lojalitet till andra kriminella, för du har redan en lojalitet till de antikriminella värderingarna och så vidare. Man kan också tänka sig att kognitiv beteendeterapi kan fungera här. Olika former av metoder för att förändra människors tankesätt och tankebanor. Om man har fastnat i en tanke om att samhället är på ett visst sätt så kan man jobba med så kallad kognitiv beteendeterapi, att försöka förändra sitt sätt att tänka. Det kan vara ett sådant exempel på hur man kan göra. Och sen såklart det här med kontroll. Alltså återigen någon form av koppling till sociala bandteorin. Att om du har goda sociala band till brottsavhållande krafter, som föräldrar till exempel, så kan ju de på något sätt bidra med att du utvecklar en att på något sätt utveckla de här banden som gör att du inte vill begå brott för att du är så rädd för att förlora de här sociala banden som du har. Då är det en kontroll som gör att du inte utvecklar de här olika neutraliserande effekterna. Man kan ju också tänka sig såklart att man kan ha kontroll i form av åtagande och delaktighet som vi pratar om i sociala bandteorin också. Att om du är delaktig i föreningsverksamhet, om du är har åtagit dig att sköta ett arbete och så vidare, så kanske risken minskar för att du känner det här utanförskapet som gör att du utvecklar någon form av tanke om att det är faktiskt inte mitt fel att jag begår det här brottet, för att det är offrets fel, eller det är den där, eller vad det nu än kan vara som vi har pratat om här. Så olika tankar och kopplingar till sociala band och de olika sociala banden skulle man kunna tänka sig här också. Det var det jag tänkte säga om neutralisationstekniker, och egentligen det jag tänkte då säga om de här tre kontrollteorierna, rutinaktivitetsteorin, sociala band och neutralisationstekniker.